1958 eller 1441, tog är ledare på ett fotbollsläger och ska koka 6 kilogram pasta till spelarna. Hur många paket behöver hon om ett paket innehåller 500 gram? Så 500 gram, 6 kilogram behöver hon koka. Och 500 gram, det motsvarar, vi har 500, dividerar med 1000, vi dividerar därför vi går upp i enheten, så det är 0,5 kilogram. Så om hon ska koka 6 kilogram och paketet innehåller bara 0,5 kilogram, det måste vara 12 paket. Behöver hon? Här är A. B. 750 kilogram. Så 750 kilogram. Det är också 700, nej, gram menar det. 150 dividerat med 1000 kilogram. Så har vi 0,75. Det här är samma sak som 3/4. Så om vi gör här nu då. 6 dividerat med 0,75. Och då har vi, om ni vill, de som läser kanske matte 1A, så ni kan använda era miniräknare, så ser det ut så här. 6 dividerat med 0,75, så får vi 8 stycken. Okej. För er som läser matte 1B, så ni kan göra så här, 6 dividerat med 3/4. Och det är samma sak som 6 multiplicerat med, byter vi platsen, 4/3. Så har vi 24/3 och då har vi 8. Okej. Exakt samma. Så det beror på om er lärare tillåter er att använda miniräknare, så det kan ni göra på det här sättet. Men om inte, så ni måste göra på det här sättet.